Kalle! Med revansch så snabbt efter Tegs-matchen som inte var någon höjdare precis. Nej precis, det var grymt skönt att komma tillbaka direkt. Jag tycker att vi spelar ingen bra fotboll idag heller, men vi kämpar ju rejält. Mycket mer jävla anamma idag. Vi bra kämpainsats, var det som var laggrunden till segern? Det tycker jag absolut, för det var inga direkt individuella grejer som avgjorde, utan det var vi kämpade ner dem helt enkelt. Jag tycker att vi hade mycket mer avslut också. Bra, och Toms mål var ganska skönt, för det var du till Craig och sen Craig in och så Tom i huvudet, det var bra. Ja, precis. Jag trodde det var med foten om jag inte missminner mig. De var lite ouppmärksam på en frisback där och så kom Craig lite på vänsterkanten och la in till Tom som fick nästan tombur, så 1-0 där. Ja, det var skönt. Nästa nu, Alsen hemma och lördag om en och en halv vecka. Det blir roligt att få möta dem, jag tror att då har vi... Har vi några som har varit borta idag, både Danne och Matte kommer tillbaka och så kanske den här nya brassen som jag har tagit in får vi kanske göra debut också. Låter bra. Toppen. Grattis. I think we played well from the beginning. We dominated the game. We have good chances to go 1-0 in the first half, but unfortunately we couldn't score. But all important, we get one goal and we get 3 points. So it's a very nice win today. Jag tycker vi är bättre motståndare idag i Umeå. Jag tycker vi har ett bättre passningsspel och ett bättre tempo. Och jag tycker vi vinner fullt rättvist. Vi äger mycket boll men kommer inte in riktigt i boxen. Kommer inte riktigt in konkreta chanser. Det var ganska jämnt skott på mål i första halvlek också. Vi saknar lite grann spetsen idag att komma in och komma till avslut. Men hur som helst, alltså, vi tar 3 poäng och vi har det här tålamodet i andra härlek och enormt viktig seger. Alltså, efter 3 matcher där vi inte har lyckats ta 3 poäng, att få det trendbrottet tidigt och behålla topplaceringen. Jag tror vi fortfarande är 2 i serien här, så enormt viktigt. Den här sottaken är väldigt bra. Важна победа. Экипа была, как все кажут, все играли заедно, все. И 3 года выносим дома сада. И то это важна победа. Клуб е добро и все су мене прифатили мене. Нови играчи и задоволен сам ту, сретан сам ту. И се ето, и се чо ту покажу ту на терене. А он так и мисля. Да, сам помочка. Хвала.